Fyra rader. Kolla där, så fick du en till där. Ja, men ser du? Det här är underbart. Jag måste bara visa folk här nu så ni ser hur nära det är här för att det går bra för herr Dahlberg. Underbart! Titta. Tack. Vad tror du? Nej, fick du inte. Och nu blev du skadeglad. Mm. Grattis Frida, säger vi. Men nu har du två till bingo. Ja, jag har två till bingo och du har tre. Jag tycker det här är spännande, vet du det? Ja, men det är ju det. Fast nu följer jag ju hellre din bricka. Bara för att den går lite bra. Det kommer en gästfråga till strax. Nu har jag två till bingo. Ja, det har du. Det är roligt för dig. Det var jättekul. Vi tar en gästfråga till snart. Lilian gör det, våran kära chattvärd. Ja. Jag såg det. Aine fick bingo. Mm. Hej Per och Lotta, säger Pippi. Hej Pippi, säger vi. Jag var tvungen att klia mig lite grann här. Du, det jag skulle säga att nästa gång här då, vi har ju om en vecka Guldkväll. Och vet du att det är, alltså spela Färgfemman Deluxe. Ja. Det är så roligt. Det är så beskriv roligt. Beskriv hur, oj då, vi måste säga grattis. Ja, men, alltså jag... Miljonären, grattis igen, Aime. Alla grattisar, du och jag plockade inte någonting. Nej. Ta till. Jag spelar två brickor. Ja. Nej du, jag kör tre brickor bara för säkerhets skull. Ska vi dela en då eller? Ja, det gör vi. Vi har en tredje tillsammans. 1:40 kvar till nästa spel. Spela nu TV-jacken med mig och Lotta. 20 kronor styck kostar brickorna. Och ju fler vi är, desto mer ökar jackpotten och allting sånt gött. Majo blockade den 13 000 förra söndagen. Jo, berätta för mig om den här Färgfemman Deluxe. Ja, alltså, plötsligt så är det Färgfemman, inte 25 luckor utan det är 100 luckor. Och så finns det, ska se så inte jag säger fel, men det finns 2 miljoner, det finns 12 bilar. Jag tror det finns guld till ett värde av... Är det 3 miljoner eller 5 miljoner? Jättemycket. Jag kan läsa. Mm, tycker jag du kan göra. Jag består faktiskt här, tror jag. Får vi se att Lotta Engberg kan läsa. Det bestod faktiskt inte vad Färgfemman Deluxe innehåller. Nej, men det är massa. Ja, men alltså, det är precis hur roligt som helst. Och det blir så skojigt för alla. Jag tror alla drömmer om att få spela Färgfemman. Alltså, om jag kom in, fick bingo och ringde. Och kom in. Så ska jag vilja spela Färgfemman. Ja, men det är den göttigaste. Så är det ju bara. Det behöver inte hymla om det. Alla är bra, men just den är ju lite extra. Du, det är 38 sekunder kvar ungefär till nästa spel. Jag och Lotta har skaffat 3 brickor. Hur många brickor har du skaffat? Och så säger vi grattis för Alevi. Alevi, Alexander Williamson. Han kan allt om bingolotto. Jag vet. Han måste vara den mest kunniga bingolotto-experten. Jag får fråga Olivia om du hör mig nu. Hur många bingolotto har du gjort nu? Ja. Ja, det är roligt. Det vill jag veta. Ja, hur många bingolotto-program har Lotta Engberg gjort nu? Den frågan ställer vi till Ali. Vi får se ifall han kan svara på det. Säg till Lotta att jag det är Amanda. Och Hanna kommer. Jaha, Amanda. Ja. Hej. Lotta, jag säger till Lotta att Hanna, att jag och Hanna kommer den 15 maj. Vad är det den 15 maj då? Nu måste jag tänka efter. Nu måste jag titta i min bank. 15. Fundera på det du. Mm. Så säger vi att spelet är igång. 5 rullor av 75 har gått. Och jackpotten är just nu uppe i 1425 kronor. Vi har 3 kvar till bingo på alla våra brickor. Du och jag, Lotta. Mm. Du och jag, Lotta. Vet du vad jag ska göra nu när jag säger hej då till dig? Nej. Ska jag ta bilen? Ska jag köra hem? Mm, kör försiktigt. Jag ska köra försiktigt. Och där hemma så väntar jag tar rutan. Ja. Väntar Alice, jag tar dem i rätt ordning. Mm. Min man, givetvis. Ja. Och sen så väntar också Alice, min 2-åriga golden retriever Tik. Mm. Tillsammans med hennes nya. Det var min bricka nu var 40. Ja, du är en kvart bingo för dig. Det. Var det min? Ja, det är våran gemensamma. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Väntar också våran 11 veckors lilla, söta, fantastiska Ellen, som är Alice lilla syster. Ja, också golden retriever Tik. Jag är lite orolig att hon är för trött och har somnat ifrån mig. Men hon kanske blir glad när matte kommer. Jag tror att hon hoppar upp. Bingo! Wow, kolla! Per Dahlberg, det står att Aine fick det och Per Dahlberg fick det. Det står inte att du fick det. Så det var jag som... bara så vi är klara med reglerna här, va? Det stod ju mitt namn faktiskt. Ja, stod det Lotta Engberg? Nej. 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 Det står säkert på den här bingolotten. Nej. Gör inte det? Nej.
Hörru, det var ju roligt för mig, för oss. Mm. Vi har två kvar till bingo där också, faktiskt. Mm. Lotta, jag älskar dig, säger Hanna Nyberg, säger också. Lotta, jag älskar dig! Lotta, jag älskar dig! För Lotta, ja. Fast du äter upp alla mina godisar. Mm. Ser ni bara vad det försvinner i den här skålen här, så jädrar den här. Det här ser ju gott ut. Vet du hur många godisbitar jag har ätit under våra Bingo Lotto Play-program? Inte någon. Inte en enda. Men det förstår jag, för jag har inte ätit någon för något Bingo Lotto heller. Har du inte det? Nej, men man gör inte det när man är... Nej, man gör inte det när man är värd. Ansvarig, men precis. Alexander Williamson. Ja, kolla, vi är ett kvar till bingo där igen på samma. Jättebra, Bicka. Jag kommer få blåmärken här. Hörru du, vad heter det? Grattis! 40 kronor! Per Dahlberg fick 40 kronor! Och Lotta Engberg! 108 program får Alexander Williams att du har gjort. 108. 108 program. 8 kvar i vår, så då kommer jag göra 116 bingo lotto. Blir det? Ja, jädrar du. Mm? Vet du vad det innebär? Det innebär att eftersom jag inte var samtidigt gjorde det. Hur många bingo lotto program har jag gjort då? Mm. Kolla, bingo. Oh! Nej men. Det går ju så jädra bra nu. Du och jag är ett team. Förstår du, jag hade Tolle här. Tolle, underbar människa, jättesnäll och god. Smålänning, vinner ingenting. Och så kommer Lotta in här. Bara... Så det är mitt tips. Se till att ni tittar på Lotta Engberg när ni spelar. För då kan ni vinna. Se bara till att bingobrickan står i ert namn och inte i hennes. För hon äter upp allt godiset. För det går ju bra. Det går jättebra det här. Det går jättebra det här. Tre till bingo. Ja. Märker du att det är vår gemensamma bricka som vi vinner på hela tiden där? Du sa ju att vi delar alla tre. Sa jag? Mm. Jaha. Tänk vad mycket man säger. Mm. På fyllan höll jag på att säga. Ser ni, tre till bingo, underbart. Ser man din bricka där nu alltså? Ja, nu ser man den där ute. Eller vår menar jag, vår. Nu har vi två till bingo. Kolla, precis. Nu har vi... Det här är ju löjligt. Ja, dockan, grattis dockan. Det var tur, annars skulle säkert någon trott att det var något fuffel. Så här. Nu har vi två till bingo. Ja, nu har vi två till bingo. Men man måste få tycka att det är roligt att vinna. Det, ja, men det är ju det. Det är ju kul. Nu har vi en till bingo. Va? Kolla. Wow! Ser ni? Det är ju underbart. Ser ni? 23. Kom igen nu, Ingvar. 23. 55 kan vi också. Ja, det ligger väldigt bra här nu. Oh. Oj. Ser ni? Oh. 55 eller 23? Folkan fick det. Ja, grattis Folkan. Ja, bra. Grattis. Men vi har plockat hem en hel del ändå, måste jag säga. Ja. Nu Per. Ja. Ska jag lämna dig nu? Ja, gör det. Ska jag köra hem innan det blir för mörkt? Ja, och hälsa hundarna. Puss. Hej då. Ses om en vecka. Ja. Och hälsa maken. Jajamensan. Det är Lille som vi kan ha då. Vem var det där? Hon brukar alltid komma in här när jag sitter och spelar bingo. Jag fattar inte om den här tjejen är. Alltså. Men vi ska sätta på en låt med någons favoritartist. Vad sägs om den här? Den heter 100%. God låt det där. Bra svung i den, säger jag. Jag bara säger det. Bra svung i den låten. Kära vänner, snygg stjärtföring. Ja, här är han. Man får jobba på det lite grann, så blir det lätt. Hörrni, 29 bollar av 75 har kilat iväg. Hanna Nyberg blir alldeles glad. Bästa låten. Ja, men det är en bra låt, jag gillar den. 100%. Hörrni, 3 till bingo för mig och 4 till bingo för mig också, eftersom jag har 2 brickor. Vad säger ni? Hur går det för er där ute? 14 spelare är vi nu och 21 brickor har vi fått igång. Och nära bingo, det är jag som är nära bingo. Andreas E och pensionärska. Och Axel K är också nära bingo. Vem kan det bli? Jag ser att Per Dahlberg står allra högst upp där. Måste vara den här Lotta Engberg-effekten som gör att det går så bra här. Hörrni, vad säger ni då? En kvar till bingo! Ja! Vinst 28 kronor! Woohoo! Grattis Per Dahlberg som vann 28 kronor. Grattis! Och så har kära Lilian Chattvärden ställt ytterligare en fråga. Vem spelade bas i Melody Club innan Niklas Stenemo? Och jag har fortfarande en till bingo. Det går jättebra här nu. Vem spelade bas i Melody Club innan Niklas Stenemo? Hör det nu, ska vi se här.
En kvart bingo för både mig och Nyby och Roffe. Och medan ni svarar på den frågan så sätter vi på lite. Tycker att det här blir jättebra. Att det är. Hörrni, vi spelar TV-jacken en stund till. Jag med Per, du är så sjukt lik min morbror. Det är läskigt. Hanna Nyberg, det var inte dugg läskigt. Du måste ha en otroligt vacker och stilig och charmig morbror. Som har sån tur att han är lik en stilig och charmig programledare på Bingo Lotto Play. Eller vadå? Eller ja. Hörrni, 61 bollar, 62 bollar och 75 har gått. Själv har jag 3 kvar till bingo. Hur många har ni kvar till bingo? Ingrid och Katarina och Nyby har 1 kvar till bingo. Så här är det i alla fall då. Så där, nu har jag också 1 kvar till bingo. Det kan bli, kolla vad gött det vore. Plocka in den där 27 andra. Kom nu då, lilla 27. Kom nu då. Kom nu då, eller 51an. Jag är så hemskt. Och 21an. Nu är vi så hemskt. Det vore en sån. Och alla mina 3 brickor här ska ni se. Är så. Oj, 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 oj. Seulalia, Kolain och Nyby och Roger och Inger. Ni plockade hem en härlig bingovinst. Och grattis säger jag till er. Själv hade jag, var jag hemskt nära på alla mina 3 brickor. Det är ändå 45 kvar till nästa spel. Vet ni? Jag ska göra så här att jag lämnar er alldeles strax. Men jag lämnar er med lite musik. Det tycker jag att vi är värda allesammans. Ja, jag ska kolla hur det blir nästa vecka där med Bingo Lotto Play. När vi börjar, om vi börjar 18.30 och vi börjar 19.00. Information lär väl finnas på vår Facebook-sida. Kompis med oss på Facebook, det är en bra idé. Eller kolla direkt här på bingolotto.se. Jaha. Då är klockan 22. Det är dags för mig att ta adjö. Vi ska köra våran avvinjett som gick så bra förra gången. Tack vare Robert Karlström, våran chefstekniker, har fixat till den. Och så ska vi köra en låt med Thorleifs Sweet Kissing in the Moonlight, tycker jag, för att avsluta kvällens program. Tack för att ni tittade, tack för att ni spelade och tack för att ni chattade med mig. Och hej då Amanda I, hej då Per, längtar redan till nästa vecka. Hej då alla andra som chattar med oss. Det är hemskt trevligt att vara chattkompis med er på söndagskvällen. Hoppas vi syns om en vecka igen. Ska vi se hur det går med den här signaturen.